Storo besøkes hver uke av ca. 80 000 mennesker. Og I dette senteret det 130 forskjellige butikker. Storo har vært en suksess fra dag 1, og nå vi da kommet opp I en omsetning på 2 milliarder. Og vi dermed Oslos desidert største kjøpesenter. Det väldigt fint att vi får komma hit till Storsenter med blodbussen och vi har fått många nya blodgivare. Vi uppfordrar alla till att bli med på detta. I butiken på G-sport så har vi hängt upp lappar, vi delar ut kort och profilerar på det och ger blod. Fakler blev tänt till intäkt för varme klär till Erlik Oslo-säljarna I går kväll och det skedde vid Storsenteret. Og dere jo så flinke. Tusen takk. Ja, jeg synes det. Ja. Og så tar vi en av disse. Da snart budsjettet brukt opp denne uka. Vi elsker kundene våre. Det så hyggelig. Ja. Vi elsker kundene våre.